Mitt smink ser ut som en porrstjärna idag. Ja. I like it. En vacker dag så skulle Tova spela in en video, men det gick fel. Men det är lugnt för hon stoppar sina ben. Hej alla mina småförklarbitar! Vad jag tänkte göra en Tova svara? Wow! Det var väldigt länge sedan jag gjorde en sån. Fan, det var jävligt länge sedan. Jävligt länge sedan, förstår ni det? Så jag lite vill på Instagram och ni ställer frågor. Ni vet, alltså herregud, varför måste jag förklara? Måste ni veta hur jag fick in mina frågor? Lika gärna har ställt dem till mig själv. Nej, men jag lovar, det har jag faktiskt inte gjort. Tro på mig. Det finns inte så mycket mer att säga, vi bara kör igång med frågorna. Den här videon kan bli lång, så grab your snacks. Choklad, alltså ni får inte äta något annat än choklad, förstår ni det? Okej, first question. Du berättar en pinsam sak som hänt dig. Okej, alltså som ni säkert vet redan, om ni följt mig ett tag. Ni behöver inte ens följa mig ett tag för att veta det, ni kan bara liksom kolla nu, okej. Alltså jag skäms inte över någonting, alltså ni vet det. Alltså det är inget jag tycker är pinsamt, kanske så här för stunden i en sekund, men sen bryr jag mig inte. En sak som jag tyckte var väldigt, väldigt pinsamt är, alltså gud, jag kan inte berätta vad jag skulle, för att jag skulle till en youtuber. Och den youtubern kollade på mina videos, så att nu känner jag att jag inte vill. Jag kan inte säga det i alla fall. Det här var lite pinsamt, men jag skulle åka tåg. Jag har alltid hört så här att alltså när man åker tåg och man går på toa där, alltså då så kan lögnerna åka ner i toaletten, och det är sant. Det är sant. Eller så är det inte sant, men jag tror på det. Jag har aldrig vågat gå på toa, och skulle jag då gå på toa första gången på tåget då, jag kände att alltså, fan, jag vill inte gå dit och liksom gå på toa när jag är där. Det är bättre att göra det på tåget liksom. Så jag var så här skiträdd att mina lungor skulle åka ut och bla bla bla. Och sen är det så här, jag är sån här, jag kan inte sitta på en offentlig toa. Alltså det är inte så att jag bara, basilo. Men alltså jag tycker inte om att sätta min röv där någon annan har satt sin röv liksom. Jag gillar inte den där connectionen, jag vill inte nudda din röv, förstår du? Och då liksom, alltså jag, hur ska jag förklara det här? Alltså ni vet när man nästan sitter på toan, fast alltså man står, alltså typ så här som jag visar, åh gud. Typ så här, fast alltså toan är typ här. Stod jag liksom så, för jag kände, ja men vad fan. Då var det här en konstig toa, så att jag. Okej, det är bara att säga saken direkt. Jag kissade på golvet och jag kissade på mig själv. Det hände för. Nej, jag kan inte. Bara några månader sen. Men alltså det var så här, jag bara liksom så här. Så, alltså först prickade jag liksom. Sen så bara kände jag något varmt som bara. Och jag bara. Så jag bara, fan, nu kommer jag lukta fett mycket kiss, men det gjorde jag inte. Tror jag, hoppas jag inte. Men alltså jag kissade alltså på golvet i tåg. Och alltså gud, ni kommer tycka jag är så äcklig, men det gör ni redan, så det är lugnt. Men visste inte vad jag skulle göra, för det var liksom kiss på golvet. Alltså det nuddar ju toan också, men det var liksom kiss på golvet också. Så jag bara, hur fan ska jag göra, för det var inte så jävla mycket papper, så jag hade ju inte kunnat torka upp det. Så jag bara, men fan, jag får gå ut. Om någon står där ute och väntar på toan, så får jag säga, alltså du, det är någon som har kissat på golvet. Men det var ingen som stod där ute, så jag bara, ha, gick där och låtsades som ingenting. Det var väl ganska pinsamt, alltså även om ingen såg det, så skäms jag över det. För jag gick runt och trodde att jag luktade kiss hela tiden. Men ni kommer tycka jag är jätteäcklig, och det kanske jag är. Men alltså, jag vågar inte riktigt sätta mig på toan, eftersom att jag trodde mina lungor skulle åka ut dessutom liksom. Så, tyck synd om mig. Önskar du dig julklapp? Alltså. Alltså detta är en sån deep fråga för mig. Alltså jag önskar mig tillbaka min pappa. Och man bara, gud man, kommer du aldrig få, bitch. Typ, men du. Man kan väl önska sig, okej. Men annars önskar jag faktiskt att jag mår bra. Mina nära och kära mår bra, fjäsk. Men alltså jag önskar faktiskt mest av allt att jag mår bra och sånt där. Alltså jag önskar mig inte så jävla mycket materiella saker, så jag har det mesta liksom, alltså jag klarar mig. Varför gjorde du och David slut? Ja, alltså han gillar inte choklad, och då kände jag liksom bara, nej. Det här funkar inte längre. Jag kan inte gå igenom det här längre. Det tar på mig. Så it's over. Nej, men ärligt, vill ni veta varför, så får ni kolla min sån här. Så här ligger det till video. För där berättar jag. För jag orkar inte prata om det nu. För då kommer jag bara. För jag är så jävla depp fortfarande. Har du för ögonfärg utan linser? Det här är en fråga jag får väldigt ofta. Det är jättemånga som tror att jag har blå ögon. Men nej, jag har gröna ögon. Jag kan slänga in en bild här någonstans. Hur det ser ut exakt utan linser. Utan effekt och bla bla bla. Ja, jättefina. Nej, men alltså de är jättefina. Det är bara att jag har vant mig vid chokladögon nu, så jag vill fan inte ta bort mina chokladögon. Och ni ska veta att jag har hotpants här under, så jag inte sitter och trosor bara. Vilka är dina kändis crushes? Det är first of all Eminem, my bae, my boyfriend, my wife. Heter det wife? Husband! Jag vickar dig. Och så är det Günther, Elsa Frost, Nicki Minaj, Robert Aschberg och Johan Troneholst. Ni bara, who the fuck is that? Men det är han som uppfann Marabou. Om du hade varit tvungen att byta namn på din YouTube, vad skulle det heta då? Too much information, tror jag. Alltså nu vill jag ju heta mitt vanliga namn, för att. Ja, men varför ska man alltid ha en anledning? Alltså för.
Jag är inte i skolan, jag behöver inte motivera mitt svar, okej? Okay? Vad tycker du om PewDiePie? Alltså, jag är så ledsen att jag inte kan engelska. Alltså, alla engelska YouTubers är så fina och så bra och bla bla bla. Men jag kan ju inte engelska, så jag kollar inte på någon engelsk YouTuber. Det vill säga, jag kollar inte på honom. Men alltså, jag försökte kolla på henne en gång. Men alltså, jag fattar ingenting och jag blev så deprimerad för att jag inte fattar. Jag bara... Men alltså, jag kan säga att alltså, jag tycker han är så jävla snygg. Alltså, det är helt sjukt. Alltså, det, jag tycker verkligen att han är så jävla fin. Alltså så jävla vacker människa. Så snygg och hängiven man. Han är lite sexig alltså. Hur mycket var klockan när du föddes? Hur fan ska jag veta det? Nej, men vi frågar mamma. Vilken tid föddes jag? Jag tror det var 10-7 månader. Jag är inte riktigt säker om det var där vid omkring 7 månader. Jävligt skumt, för jag är fan ingen morgonmänniska. Man kan ju tro att om jag föds på morgonen så borde jag vara en morgonmänniska. Men det är jag fan inte. Jag brukar gå och lägga mig den tiden. Vad skulle du göra om du fick chokladförbud i ett år? Gå ner i vikt. Nej, men alltså ärligt talat, att jag skulle aldrig få chokladförbud i ett år. Alltså min mamma är inte sån, hon sjunker inte så lågt. Alltså, gud, vem gör en så? Nej, så falsk är inte hon, ingen annan heller. Ingen skulle göra som med mig, för du jävlar. Har du någon crush på någon YouTuber? jag kan inte säga det här. Alltså, jag vet att det är så störigt att jag liksom inte svarar på frågan. Men alltså, jag kan inte, för det skulle bli så stelt om jag typ går på något sånt event och så ser jag han där. Okej, nu är det flera stycken. I'm a basic woman, I like everybody. Nej, men alltså, ärligt talat, jag har typ 3-4 stycken som är mina YouTube-crushes. Oj, jag menar inte att stanna där, men alltså jag kan inte säga det, men alltså någon gång på Periscope kanske jag säger det. Jag heter Tova Bullen på Periscope. Jag har aldrig sagt att jag har Periscope, bara på Snapchat. Ja, jag heter Tova Bullen på Periscope. Någon gång, jag brukar säga nattlives, då är det typ 30 pass inne. Någon gång kanske jag kan säga det till er, för att what happens in Periscope, stay in Periscope. Jag litar på er som är där inne. Nej, jag kan inte säga det här, så det går bara inte. Kommentera gärna här nere vem ni tror är mitt YouTube crush. Eller ja, vilka, det är några stycken. Så gud, och mina favoritlåtar just nu, först och främst är den här. Alltså, I love it so much. Och sen den här, alltså den gör mig så lycklig. Jag vill nästan typ lägga en tår så jävla lycklig jag blir. Och när vi kramar så jag blir. Jag har massa, men de två är goals just nu. Ändå det att dina gamla vänner försöker bli vän med dig bara för att du kände. Så innan jag blev offentlig så hade jag inte så många vänner. Jag hade mest ovänner, men de ovännerna, det är de som skriver till mig. De bara, I miss you, mampa. Fast du, vi var aldrig vänner, du bara hatar på mig. Men okej, okay. Vill du inte ha mig då så får du fan inte mig nu. Just accept it, bitch. Vad tycker du om allt stöttande efter din video där du bölar? Alltså grejen är att jag är så chockad. Jag har inte ens hunnit svara alla på Facebook. Jag har inte hunnit svara alla på mail. Jag försöker mitt bästa. Men alltså jag är så chockad. Alltså jag trodde inte det var så många som brydde sig om mig. Alltså verkligen, det är helt sjukt. Alltså alla mail, alla fina brev, alla... Alltså meddelande jag har fått, alltså det är helt sjukt. Alltså jag blev verkligen så glad, för att jag trodde inte det var någon som brydde sig så mycket om mig. Alltså det har aldrig hänt förr, så att alltså verkligen, alltså jag ska göra en video när jag tackar om detta, för det kommer bli för långt här. Och jag kommer bara, oh, I'm so happy that I have you guys. Alltså jag vill bara att ni ska veta att ni betyder faktiskt allt för mig. Alltså ni är mina bästa vänner. Alltså ni är mina enda vänner, ni är mina bästa vänner. Ni är mitt allt i alla fall. Jag älskar er så mycket, alltså. Jag vill bara äta upp er. Bästa som hänt dig, M&M-konserten. Ja, för att när jag såg han live, alltså, oh, jag älskar M&M. Alltså han räddade mitt liv! När jag såg han live, alltså det var som att den dagen så bestämde jag mig att ingen skulle trycka ner mig. M&M älskar mig. Och sen är det andra bästa som har hänt mig att jag började med YouTube faktiskt. Så det låter så jävla cheeseburger, men alltså det är så det bästa som har hänt mig. Har du varit utomlands? Nej, alltså jag har varit i Paris en gång, men det var ju så länge sedan. Och det kallar jag inte, alltså det är ju utomlands, för att det är utanför landet. Men alltså jag har aldrig varit typ så här på en varm strand eller typ i fjällen. Men jag ska faktiskt till Thailand den 26 januari. Oh, I'm so happy! Ja, alltså jag har liksom aldrig liksom gjort något sånt. Så det ska bli jättekul. Alltså jag är så nervös också, men det kommer gå jättebra. Gillar du pojkband? Alltså grejen är att jag är sån här, jag kan inte gilla så här Justin Bieber, One Direction, Defoe, alla de, vad fan, vad finns det för några? För att alltså grejen är att när jag gillar någon så vill jag ha dem för mig själv. Alltså det är liksom, då ska den vara min. Och då går det inte att det finns 10 000 miljoner andra fangirls, för då blir jag bara så jävla arg och sånt där. Så avundsjuk och bara, hallå, han är min. Och sen är jag aldrig fastnat riktigt för pojkband. Alltså det är inte så att jag har något emot dem, för jag, alltså det är inte så att jag bara, oh my god. Jag gillar med och gillar med lite diskreta människor, som typ, jag har ett litet crush på Anton Ewald. Åh gud, alltså, åh,
Alltså, jag blev typ såhär deprimerad att jag aldrig kommer få Anton Ewald. Men det är så här, han är inte lika känd som Justin Bieber, så därför är han bara min liksom. Jag kan ha han för mig själv. Skulle du kunna dejta ett fan? Alltså, jag kan absolut dejta någon som liksom följer mig och kollar på mina videos. Alltså liksom, det tycker bara jag är kul. Jag vill inte ha någon som bara, oh my god, I have kissed Tove Helgeson. Alltså, du vet en sån som skriker hela tiden och alltid ska liksom så här, ta bild och visa att den är tillsammans med mig och sånt där. Alltså ni förstår. Men alltså en följare, absolut, absolut. Men så jag tror att ni förstår hur jag menar. Alltså så. Man vill ju ha någon som gillar, alltså mig, Tova, och inte bara Tove Helgeson. You understand what I mean, yes you do. Varför gillar du bröst så mycket? Alltså jag bara älskar bröst för de är så mysiga, de är så gosiga. Alltså det kvittar om de är hängiga, fasta, små, stora, mitt emellan och allting. Alltså jag bara älskar bröst. Alltså bröst är livet. Alltså fy fan vad... I really love boobs. Yes I do. Jag vet bara inte varför, det är bara att alltså så fort jag liksom känner på mina bröst så är det som att jag känner en trygghet. Varför håller du på att prata om din pappa hela tiden om du mår dåligt av det? Jag mår inte dåligt över att prata om min pappa. Jag, alltså snarare tvärtom, jag mår nästan bättre av att prata ut om det för att jag får så fint stöd av er och det är många som varit med liknande grejer. Ni ger mig så fint stöd så jag känner mig, alltså jag känner mig inte ensam, förstår ni vad jag menar? Alltså anledningen till att jag pratar mycket om min pappa är också för att det är min pappa. Alltså oavsett om han finns här eller om han är död så är han fortfarande min pappa och han kommer fortfarande ha en stor plats i mitt hjärta. Det är inte så att jag liksom kan glömma honom bara för att han är försvunnen. Alltså förstår ni hur jag menar? Alltså han är en del av mig och det är klart jag pratar om honom då och det är många som uppskattar att jag pratar om det och är så öppen med det eftersom att ja, tydligen så hjälper jag andra, jag vet inte hur. Skitsamma. Jag tror att ni förstår, alltså ni är förnuftiga peoples, de flesta av er. Visa hur du gör din ögonbryn i videon. Så den här frågan får jag hela tiden, men alltså I'm not a makeup beauty girl. Men jag funderar på att göra en osminkad video. Eller nej, jag funderar på att göra en sminkvideo. Men jag måste bara bli lite fin osminkad först. Och det kan ju ta en jävla massa år. Kanske ett nytt liv dessutom. Jag kommer inte göra en separat video bara hur jag gör mina ögonbryn. Jag kanske gör en sminkvideo någon gång. Då kommer jag visa hur jag gör. Men som sagt, du måste bli vacker först. Det är jag inte. Är Tove Helgeson en roll eller är detta du på riktigt? Alltså detta är jag på riktigt. Alltså jag är mig själv till 110%. Ni kan fråga vem som helst av mina vänner. Jag vet inte vem ni ska fråga för att jag har inte så många. Oh, move on! Det enda är väl att jag försöker se gladare ut på YouTube än vad jag egentligen är. Alltså, i min partykungen-video, ni vet, de bästa julklapparna, där var jag i alla fall glad på riktigt. Alltså så, jag behövde inte fejka, förstår ni? Men alltså, jag är mig själv, alltså det är ingen roll jag går in i precis när jag sätter mig för kameran och bara, nu jävlar ska jag spela Tove Helgeson för att jag är Tove Helgeson. No shit, jag är Tove Helgeson! Vad skulle du göra om du fick reda på att choklad är livsfarligt att äta? Jag skulle fortsätta att äta det. Ja, men faktiskt. Har du chokladkalender? Of course I have! Alltså bara för att man blir 16 så betyder inte det att man är för gammal för det där. Tre stycken för att alltså det var frost och jag bara I need to have it. Det är som att jag har öppnat alla men det har jag inte. Alltså det där är brott om man öppnar alla på en dag. Det gör man fan. Nej. Alltså nej, det gör man inte! Om du skulle ha M&M i en vecka hos dig, vad skulle ni göra? You never know. Det var, alltså jag vet inte hur jag ska säga detta på ett bra sätt, men barn... Don't lyssna på mig nu. I should fuck him so fucking hard. Oh yeah. Alltså nu blir jag såhär deprimerad för att det aldrig kommer hända. Så Tove, Eminem är faktiskt över 40 år gammal. Åldern är bara en siffra, min vän. Så det var de frågorna jag tänkte ta denna gången. Alltså denna videon kanske inte blev så rolig, men alltså jag fick typ prestationsångest precis innan jag skulle sätta mig och göra denna videon. I don't know why egentligen faktiskt. För att jag har på min superwoman direkt och jag brukar alltid bli så jävla hype. Jag brukar alltid bli så jävla hype av den, men ja. Men vad fan. I alla fall, jag hoppas ni tyckte videon var jätterolig och att ses nästa. Puss är du och sen på Sanders, jag älskar er jättemycket. Jag sa lovebomb i mig, alltså jag vill verkligen bara ha er här just nu. Alltså verkligen, bara krama varenda en och bara trycka upp en mot väggen och bara du är fucking fin!
Oh, my God.